spelade spel i Bingolotto. Det är ju ett spelprogram, men det är också ett underhållningsprogram tycker vi nog. Jag hoppas att ni tycker det där hemma också, att det är ganska roligt att titta på det här. Men det blir ju ännu roligare om man har en spelbricka. Hoppas att alla kommer att vinna idag. Välkomna till Göteborg, till Le Studio som ligger nere i Gårda, en stadsdel i Göteborg, för er som möjligen inte har sett det här programmet tidigare. Och nu ska det stå längst ner på brickan presentation den 25 januari, för det är idag och det, så ni inte sitter med någon gammal bricka eller så. Det är faktiskt sådana som ringer och frågar om man spelar fler veckor på samma bricka, men så är det alltså inte. Det nya brickor varje vecka och det är nytt försäljningsrekord idag. Det betyder att jackpotten kommer att öka här undan för undan. Mer om det sedan. Välkomna till oss och lycka till allihopa. Och välkomna naturligtvis som vanligt Spotlight. Och en stor publik hälsar vi välkomna som sitter här nere på Gårda och är med. Och det har sagt det tidigare, är det så att ni har vägarna förbi här nere, så ni är mycket välkomna som publik på lördagskvällarna här nere. Det är roligt att vara med om en direktsändning också. Det hoppas jag att Anita Andreasson tycker också, som sitter bredvid mig här. Ja. Det är inte varje dag du varit med i tv-sändning, va? Nej. Från Halmstad. Välkommen. Tack. Brukar du ha lite tur eller? Någon gång. Ja. Nu vet du att du har vunnit en hemlig låda, för det är ju egentligen det går ut på när man vinner en plats här. Och du har kollat in vad det finns för något? Ja. Stegar och sådär? Ja, precis. Mm. Vad är det bästa du har vunnit hela ditt liv när du har spelat för något? Nej, vinner inte varje dag, det hör jag, för du får tänka väldigt. Det är väl en 4-1 tilläggsnummer på Lotto. Ja. I stort ser det så det brukar vara. Välkommen och lycka till idag. Och så bredvid dig sitter Bertil Johansson. Välkommen Bertil. Tack så. Brukar du ha tur då? Ja, det blir väl en 10 på tipset ibland. Ja. Och det är många som har ringt till dig, sa du under den här veckan och berättat att du ska till Göteborg. Från Gävle ner till Emmaboda och från Emmaboda hem. Och från Oxelösund. Ja. Mm. En sån där lagom stor, vacker stad, va? Ja, en fin sjöstad. Ja. Ligger vid Östersjön. Ja. Inloppet till Bråviken. Mm. Bor du sådär gott så att du bara kan kasta dig om du skulle behöva på sommaren och bada, eller? Nej, jag får gå en och en halv kilometer ungefär. Ja, ja. Men det är inga sträckor. Nej, det är inga sträckor. Hello. Många invånare har Oxelösund? Ja, det har minskat. Nu är det väl någon lite styrt 13 000. Mm. Men det har varit bra utöver 15 000. Mm. När det var som mest. Och Halmstad, Anita, är ju faktiskt också en sjöstad. Fast det är ju vid, vad blir det? Skagerrak, Kattegatt, va? Kattegatt. Ja. Mm. Och Lillpite kommer nästa gäst ifrån. Det är Inga Lundgren. Välkommen Inga. Tack. Och Piteå ligger väl strax in till Lillpite? 2 mil. Mm. Ligger in i landet 2 mil från Piteå, eller? Ja, men det är så nära vartannat. Nej. Men det är en sjöstad Piteå också. Ja. Det är Bottenviken, Bottenhavet där uppe. Mm. Lillpite då, hur stor är Lillpite? Ja, ungefär 900 invånare. Mm. 900 invånare. Mm. Och så kommer du till Göteborg där det är drygt 500 000. Ja. Det är lite skillnad. Mm. Ska du kunna tänka dig att flytta till en storstad? Nej. Nej. Inte det. Är det mycket snö där uppe? Nej, lite. Ja, hur mycket är det? 10 centimeter kanske. Det tycker vi är mycket här ute, för så har vi inte haft på 5 år i Göteborg. Ni kan ju inte köra skoter. Ni kan inte, ni gör det. Utan det ska vara minst en halv meter för att det ska vara något att tala om. Oxelösund har ingen snö? Nej, nej, nej. Och Halmstad definitivt inte? Ja, mer snö är det ni har till Jönköping till. Jaha, vad passerar för dig där? Ni är mycket välkomna och lycka till allesammans. Så ni vann alltså genom att ni hade tur i Tunan som står där framme idag också. Här står Tunan. Där drog vi fram er och det ska vi göra. I slutet av det här programmet drar fram 3 nya gäster till nästa vecka. Vi har hemliga lådor bakom ryggen på mig, vi har stegen och vi har allt det här. Jag ser de hemliga lådorna, det är 12 stycken nu. Och det ska jag förklara här att på baksidan på lotten nu så har ni alltså den här företagsjakten. Om ni tittar vänder på alltihopa där hemma nu så har ni företagsjakten. Det står inga namn på lådorna här utan det står bara nummer. Och då har jag fått några brev här så här, varför ändra det? Det är ju mycket svårare nu. Ja, det finns en vits med det där. Det ska ju vara hemliga lådor, va? Så vi ska ju faktiskt kunna byta ut den där. Men har vi namnen här så är det inte så lätt att byta ut och det är lätt att räkna ut, va? Utan nu ska ni alltså fylla i. När vi öppnar till exempel låda 3 så skriver ni första och andra bokstaven på det företaget som står bakom låda 3. Och så när ni är färdiga ikväll så skickar ni in detta småningom så är ni med i dragningen Tuna nästa vecka. Det är väldigt enkelt. Det gäller filmerna också. Men det är för att det ska vara lite mer hemligt än det var tidigare som vi har gjort så här med nummer istället för bokstäver. De flesta av er kanske kan spela Bingolotto, en del kan det inte. Då ska ni få lite hjälp av den instruktionsfilmen som kommer här. Titta nu hur det går till att spela det här spelet. Så här spelar du Bingolotto. Du har 8 chanser att vinna. 3 bingospel, 4 dragningar på ditt lyckonummer och dessutom chans att vinna bilen. Lyckonumret är detsamma som ditt lottnummer och detta finner du på första sidan, högst upp i höger hörn på din Bingolott. Vi har 3 bingospel, 1:an, 2:an och 3:an. Vi tar ett spel i taget.
Först ettan, sen tvåan och sist trean. Tittar du på din bingolott över ettan har du fem kolumner. I den första kolumnen under B som är Bertil har du alla nummer mellan 1 och 15. I den andra under I som är Ivar alla från 16 till 30 och så vidare. Fortlöpande när de presenteras är de alltså mycket lätta att hitta. Du hittar alltid numret någonstans. När du hittat det markerar du på brickan och behöver sen inte leta mer. Numret finns bara en gång. Alla som fått fem korrekta vågrätta markeringar har vunnit. Dessutom kan du kasta dig på telefonen, de tre första som kommer fram i varje bingospel, och vara med i tv och vinna en hemlig låda. Just det, och de tre första är det alltså nu som kommer fram på telefonen efter varje bingospel som vinner. Jag vet inte om ni är intresserade av hur det ser ut väderleksmässigt i Göteborg, jag kan berätta. Igår hade vi 10 grader kallt, då är vi på nollpunkten, så det går lite upp och ner. Och hur är det i Piteå? 5 grader. 5 grader. Mm. Det är ingen vidare vinter nu för tiden. Nej. Men det är gott för er. Nu vill vi inte ha de där 20 grader kallt, va? Det är lagom som det är. Nu kör vi! Nu gäller det ettan. Ettans bingospel. En vågrätt rad. 100 kronor. Och numera är det alltså kontanta pengar. Så ni går in i den affär ni har köpt lotten och hämtar era vinster. Förhoppningsvis har de en dragningslista. En del har det inte. Då söker ni er vidare. Första numret. En vågrätt rad. 100 kronor. Bertil 10. 1-0. Olof 67, 6-7. Lite fina bilder från Göteborgs hamn. Gustav 55, 5-5. Olof 70, 7-0. Bertil 9, nummer 9. Olof 73, 7-3. Olof 69, 6-9. Telefonnumret alltså när ni får bingo 020-84-85-86. Olof igen, 68, 6-8. Gustav, 56, 5-6. Bertil 5, nummer 5. Ivar 23, 2-3. Då tänker ni på det att det är bara ni som har en rad som ringer det här numret nu så ni inte korkar igen telefonväxeln för oss. Niklas 35, 3-5. Gustav 58, 5-8. Ivar 30, 3-0. Olof 64, 6-4. Niklas 31, 3-1. Olof 72, 7-2. Olof 63, 6-3.
Gustav 49, 4, 9. Gustav 60, 6, 0. Bingo! 20 rop dröjde det. Vi fick inte en rad ändå. Det var ingen av oss, va? Men det var många där hemma. Det ska alltså vara nu två, vi har 27 stycken serier ute idag. Och det vill säga att det är ungefär 2500 stycken runt om nu i Sverige som har vunnit 100 kronor. I kontanta pengar. Hämta dem någonstans. Vänta till måndag eftermiddag så de vet att dragningslistan är på plats. Vänta gärna till tisdag för att ni är ännu säkrare. Då ska vi se om vi har några telefonörer. Är det nu så att vi har fått en igenkorkad växel? Är det så att det är så många som ringer nu så att den har... Vi har varit lite rädda för det här. Vi har ju sett andra tv-program som har haft bekymmer med detta också. 84 85 86, alltså 020, är telefonnumret. Är det någon som har ringt överhuvudtaget? Vi ser här att vi har inte fått fram några telefonörer. Detta är ju det värsta som kan hända i ett sånt här program. Det har inte kommit fram någonting. Det måste vara något totalt fel då med den växeln. Nu är vi i en bra situation här, det kan ni förstå. 84, 85, 86. Här kommer alltså Spotlight in på scenen nu för att spela en låt. Så ska vi se om vi kan fixa det här. Men det här är ju ett öde. 84, 85, 86, alltså 020 är det ni ska ringa. Ska vi be då att Spotlight, vårt husband, spelar upp en låt här och så ska vi fixa detta på något sätt. Got lucky lips. Lucky lips on Holy Street. Lucky lips on Jaha, snälla ni där hemma, tänk på det nu när ni ringer, att när ni ringer till den här växeln så måste ni absolut ha en rad. För vi kan direkt se på en datalista om det är vinst på eran bricka, så det är ingen idé att chansa. Nu är det alltså mer än 20 000 som ringer här och det finns ingen möjlighet att så många kan ha bingo. Utan ring när ni får en bingo så att de första kommer fram så att det inte blir proppfullt i växeln. För telefonväxlar tar inte hur mycket som helst och tydligen är det det vi har råkat ut för nu här. Men vi hoppas här att vi ska kunna fixa det, men ni måste hjälpa till, alltså inte för ni har en rad. Så ringer ni det här numret. Inte ring och fråga en massa eller ta en chans och
tro att man kommer in om man inte har den då, för det går alltså inte. Vi tar lyckonumret först i alla fall. Lyckonummer 1. Här tittar vi på första sidan. Första sidan. Och nu ska vi först titta vad man kan vinna i det här första lyckonumret. Kommer en liten film här. Nu handlar det om chansen att vinna ett litet blått paket från Hallbergs. I paketet kan det finnas en ring eller ett guldarmband. Eller ett halsband av guld eller pärlor. Hos Hallbergs hittar du allt vackert som du kan tänka dig. Så ja, då har vi alltså 1000 kronor på Hallbergs att vinna. Det är ett presentkort och då ska vi ha hela numret på första sidan överensstämmande och så kommer det. Här kommer det. 6472. 6472. Andra vinnaren. 8006. 8006. Tredje vinstnumret. 7804. 7804. Fjärde vinstnumret. 2927. 2927. Och femte och sista. Börja med nolla. 1844. 1844. Alla ni som nu har det här, de här numren, skickar in er lott. Första sidan. Första sidan skriver namnet längst ner där. Så får ni presentkortet till er inom ett par dagar bara. Nu ska vi se om vi har lite tur med telefonen. De har kanske lossat lite. Hallå, hallå! Hallå i telefon! Hallå? Ja, hej du! Vem är du? Hallå? Nej, men jag hörde ut sig inte att han kom bort. Ja, Kjell heter jag. Åh, vad hell. Kjell? Ja? Lägg inte på luren nu vad du gör. Nej. Hej och välkommen till Göteborg. Tack. Vad heter du i efternamn? Kjell Karlsson heter jag. Var bor du? Jag bor i Aspudden. I Aspudden? Ja, det ligger i Hägersten. I Hägersten, Stockholm? Ja. Du är jättevälkommen, Kjell. Tack. Jag har längtat efter det, ska du veta mer än någonsin. Jag har det. Ja. Oj. Vad vill du ha för nummer på lådan? Ja, 3 kan jag ta. Nummer 3? Ja. Aspudden, är det en liten sån här idyllisk plats då som ingår i Hägerstens storlek? Eller vad är det? Vad är Aspudden för något? Ja, en liten förort där. Det låter som det ligger vid en sjö det också. Jag ligger nära trekanten. Ligger nära trekanten? Ja. Ja. Nummer 3 ska du ha. Ska vi titta vad det är? Ja, tack. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Kommer här. Har du sett? Ja. Du har alltså vunnit den här pilot. Oj! Husbilen. Vilken tur. Va? Oj, oj, oj. Det är ju fantastiskt. Ja. Du kan alltså, under en dag, du har inte vunnit hela bilen för så jäkligt, så det har vi inte ens vi råd med, så du. Nej. Utan du har vunnit fri hyra utav den här bilen i en vecka. Ja. Och du kan alltså köra 200 mil, inklusive bensin har du också vunnit. Oj, oj. Och det är ju en fantastisk grej, du. Det är det. Det är ju en sån där, vad brukar du tillbringa dina semestrar? Ja, utomlands brukar vara. Ja. Då kommer du en bit med den här bilen, men du kanske får ta en Sverigesemester då. Ja, det vore trevligt. Ja, ja, det är bra, Kjell. Du har alltså vunnit den här. Jag gratulerar dig stort. Okej. Okay. Ja, från Provia Mobil i Helsingborg är den. Okej. Okay. Hej med dig. Hej. Hej då. Ja, den här förbaskade skylten, inga telefonörer, ska han ha en applåd, det tycker jag väl, va? Och så gör vi så här, förstår ni. Vi gör så här nu att om du försöker få in mig i bil så går jag bort och drar 2 stycken vinnare ur tunan och ringer upp. Så tar vi dem på de här 2 första lådorna. Och så skyndar ni er så mycket ni orkar där uppe och försöker fixa till telefonörerna. Har vi en telefonör nu? Har vi en telefonör? Då blir det ingen dragning. Hallå? Bingo. Hej du. Hej du. Vad heter du? Rosmarie Hammargren. Hej Rosmarie. Hej du. Vilken tur du hade. Menar du det? Ja, det måste du ha haft. De har kommit igenom det här bedrövliga systemet vi har idag. Men menar du att jag kommer med? Ja, ja, du är ju framme nu, ser du. Det är otroligt. Det är du som har ringt från början och gapat hela tiden, Bingo. Ja. Var bor du? Bollnäs. I Bollnäs. Bollnäs, ja, det är ju berömt. Vadå? Ja, för snoddar. Ja. Fantastiskt, väntar du. Men gud, jag blir alldeles nervös. Ser du det? Ja, jag har aldrig vunnit eller kommit fram på något sånt. Men nu har du ju vunnit 100 kronor sen låda också. Oh, vad ska du ha för låda? Vad ska jag ta för låda? Ja. Nummer 5. Nummer 5 ska du ha. Vad gör du annars? Ja. Vad gör du annars? Hörru du, jag är hemma
Jag är förtidspensionär. Ja, ja. Vad gjorde du förut då när du jobbade som mest? Jag var frisör. Du var frisör? Herrfrisör eller damfrisör? Herrfrisör såklart. Vad sa du? Herrfrisör. Herrfrisör såklart, ja. Det är enklare, vet du. Vad tycker du om mitt hår idag? Ja, men vem är du då? Va? Pratar jag med dig i bild nu? Jajamän. Nej, men det visste inte jag. Alltså, du frågar vem jag är. Ja, vem är du? Ja. Jag ser bilden och jag tror jag pratar med någon i... Nej, du förstår, jag är ju klippt. Jag tycker du är jättefin. Ja, ja, jag är nyklippt. Är du? Jag är nyklippt, förstår du. Ja, jag tyckte det var jättesnyggt. Ja, fantastiskt. Vad heter den här frisyren som jag har? Ja, den heter... Vad ska vi säga? Vad? Topless. Nu ska du få en låda, är du? Ja. Femman kommer. Ja, tack. Kommer här. Oj. Sommarland. Du är välkommen till Skara Sommarland med Vattenland, Tivoliland och Motorland, du. Jaha. Du har vunnit 2 övernattningar i 4-bäddsrum, 2 vuxna och 2 barn. Du får ta med dig vilka du vill. Och entré till alltihop finns det. Och frukost, lunch och middag på restaurang Malibu. Och de bjuder på resan från Bollnäs till Sommarland fram och tillbaka. Oj då. Då har du varit där någon gång? Nej, jag har aldrig varit där. Nej, då är det tiden, ser du. Ja, det var det. Och du, det här presentkortet är undertecknat av Bert Karlsson. Oj, då får man träffa honom också. Ja, det är möjligt. Ja, han har jag träffat en gång. Har du träffat honom? Ja, på en semester. På en semester? Ja. Ja, det är bra. Grattis, grattis. Hörru du, nu blev jag så nervös. Jag vet inte, fick du adressen också? Ja. Jag har kollat upp dig i växeln, ser du. Ja, det är bra. Ja, vi vet precis vem du är. Ja, det är bra. Tack ska du ha. Tack. Hej då. Hej då. Ja. Tydligen är det så att vi bara har en linje som fungerar nu. Så att nu har hon lagt på. Nu ska vi vänta på nästa telefonsamtal. Men går jag bara fram det så här ska jag dra så ringer det igen. För bara jag närmar mig här så kommer det säkert ett telefonsamtal snabbt. Nu går jag bort här till den här tunan för att eventuellt dra upp en och ringa till. Ja, det kommer säkert ett telefonsamtal här nu. Stockholm, Hägersten och Bollnäs alltså. Jag tar den här nu, så tar vi den här istället för nästa som jag ringer upp. Nu hoppas vi att någon är hemma här. Ja, Bingolotto är ett spännande program. Det kan bli vad som helst. Svara snälla vän. Svara. Nej. Vi tar 4 telefoner efter tvåan istället. Jag lägger på. Det var ingen som svarade. Hon får skylla sig själv. Vi kör tvåans bingo nu. Nu kör vi tvåans bingo. Vi tar 4 telefoner efter tvåans bingo istället. Så ni är beredda där hemma. Vi beklagar det här. Jag kan inte riktigt förstå vad det beror på. Men jag hoppas att någon som begriper bättre än jag nu är uppe och hjälper till i telefonväxeln och sliter med detta så att det fungerar till tvåan. Nu ska vi alltså ha 4 stycken telefoner till nästa. Här kommer första numret. Det gäller 100 kronor i kontanter även på tvåan. Bertil 1111. Gustav 5757. Ingen ringer nu som inte har fått en rad bara. Man måste ha en rad nu innan ni ringer. Olof 6666. Niklas 3535. Bertil 8, nummer 8. Ivar 2929. Där är det där, checka telefonnumret igen. Niklas 3434. Bertil 7, nummer 7.
Bertil 2, nummer 2. Olof 67, 67. Bertil 4, nummer 4. Gustav 46, 46. Niklas 38, 38. Olof 75, 75. Olof 69, 69. Ivar 19, 19. Gustav 53, 53. Olof 68, 68. Nej, jag hade hängt kvar. 68 sista nummer, 18 rop gick det på. 100 kronor i kontanter har många runt om i Sverige vunnit. Och nu ska vi hålla tummarna och knäppa händerna. Det ringer! Hallå? Hallå, hallå? Hallå. Hej! Vem är du? Hej, Sven-Åke Isberg. Sven... Från Vänersborg. Sven-Åke Isberg från Vänersborg. Jajamän. Välkommen! Tack du. Vad härligt att du var på tråden, Sven-Åke, må du tro. Ja, det är skönt. Ja. Du är en röttegubbe, va? Nej, det vill jag inte påstå. Det säger du? Nej. Nej. Vad ska du ha för nummer på lådan? Ska vi ta det först? Ja, ta nummer 6. Nummer 6. Men du får hänga en blåvit gubbe, du. Alltså en blåvit? Jajamän. Är ni blåvita i Vänersborg, det är ni? Ja, visst. Bandylaget? Ja, och fotboll är blåvit också, ja, vet du. Fast nu har det gått lite sämre för bandylaget, du. Ja, det är en formsvacka. Går du och tittar? Jajamän, det gör du, ja. Per Fossag och allt vad de heter. Jajamän. Oh. Nej, det ska väl kunna ordna sig, men det blir nog tveksamt nu om det ska bli riktigt slutspel, va? Ja, det blir nog kval, så. Ja, det blir det redan klart. Mm. Så långt har det gått fint, så. Vad gör du annars? Ja, jag är bilmekaniker. Du är bilmekaniker. Du har mycket att göra, va? Massor. Ja, massor. Ja. Men bilarna är bättre nu än de var förr i världen, eller är det? Det är mindre att göra på dem nu. Ja, det är tveksamt. Ja, du säger det, ja. Det är mycket att göra. Ja. Nu ska vi titta vad du får i sexan här. Du kanske hade velat ha vunnit den här husbilen förut. Ja, det är inte så noga, vet du. Allt är vinst. Du är inte noga med vad du får. Nej. Sådana kunder tycker vi är bra, ser du. Nu ska vi se. Det är det, ja. Ser du? Ja, men den var fin, du. Du har vunnit en fantastisk 28-tummare stereo-tv från Sabarö. Det får man tacka för. Och det är Black Matrix-bildrör, det känner du till. Ja, man ser ju reklamen ibland. Ja, det är bra. Och det är ju en jättegrej du har vunnit här, du. Ja, jag får tacka. Har du användning för den? Säkert. Du får ställa den i det andra rummet. Jajamän. Ja, det är bra. Grattis till Vänersborg. Tack så du har. Hej då. Hej. Hej. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Hallå. Ja, hej. Vem är du? Jag är hej. Ja, hej. Säg vem du är nu. Hallå? Vad heter du? Knut Horster. Knut Horster, ja, du är välkommen. Tackar, jag är från Vänersborg. Du också? Jajamän. Har ni sammangaddat er i Vänersborg idag? Jajamän, vi är på Birger Sjöbergs lilla Paris. Ja, kan du sjunga den? Nej, du, jag kan inte sjunga, så du. Nej. Vad heter flickan han ofta sjöng om? Vad sa du? Vad heter flickan som han ofta diktade om? Flickan? Ja. Frida. Jajamän, Fridas visor. Jajamän. Du är godkänd. Vad ska du ha för nummer på lådan? Jag ska höra med frugan här, du. Ja, ja, det är bäst. Vi ska ta tvåan, säger hon. Vi ska ta tvåan. Ja. Är det hon som bestämmer allting hemma hos er? Ja, vi bestämmer lika, du. Jaha.
Men är det någonting du kan säga till henne att nej, så ska vi inte göra? Jajamän. Det säger du? Ja då. På senare år har du vågat ta jag på det. Jag går igen på bandy, vet du. Hur länge har du varit gift med henne? Vi har gift med 48, du. Ja, vad blir det? Det blir 43 år. Ja. Ja, det är bra. Det är bra, för du. Går hon med dig på bandy? Nej, jag refererar bandy, för du. Du refererar bandy? Ja. Till vad då? Du är för Värmlands största tidning. Alltså, du... Ingen reklam. Du är journalist. Ja, till sådär bakom. Ja. Du är sån där som bara talar om alla bra grejer som Vännersborg ja, gör. De dåliga glömmer du. Ja. Här kommer tvåan. Det är bra. Oj, oj. Vad sa du? Du har vunnit ett resepresentskap med Always för 5000 kronor. Va, oj, och jag som har beställt en resa idag. Då får du avbeställa fort. Nej, men det kan jag ge bort. Ja, du vet att, vad ska du åka, vad har du beställt till? Jag ska åka till Budapest. Till Budapest? Ja. Det kan du säkert göra med Always, men då klart, du har beställt en bussresa och du ska åka med många, eller? Ja, vi får se. Ja, du vill inte avslöja det, nej. Hej med dig! Hej med dig! Hej då! Hej då! Hallå, hallå! Hallå? Ja, säg nu inte att du är från Vänersborg. Trollhättan. Från Trollhätt. Det var... Välkommen! Tackar, tackar. Vad heter du? Ove Lambert. Ja, det är ju en väldig väg från Vänersborg till Trollhättan. Ja, det är inte långt. Det är rätt över broar det. Det är broar, ja. Ja, ja. Ja, du är välkommen, Ove. Tackar, tackar. Det är tydligen så att det var lätt att komma fram ifrån det området här plötsligt. Ja. Och vad ska du ha för nummer på din låda? Jag tar nummer 7. Nummer 7. Vad gör du annars då? Jag är underhållsmekaniker. Underhållsmekaniker? Ja. Är det på bilar eller på Saab? På Saab, ja. Hos Saab är du, ja. Har du varit oroligt då? Har du varit ett tag där, men nu har du kanske lugnat ner sig lite. Ja. Nej, det är inga fara. Nu är det inga mer som ska få gå i alla fall. Nej, nej. Nej, det är lugnt. Särskilt inte duktiga underhållsmekaniker. Ja. Är du beredd? Jajamän. Här kommer 7:an. Tackar. Du har vunnit familjetidningen från året runt. En helårsprenumeration på året runt, du. Och dessutom Philips underbara halvkroppssolarium. Med HP-lampa, du har vunnit ett solarium. Så det är det, ja. Men bara för halva kroppen, du kommer att se väldigt tetig ut. Ja, ja. Halvkroppssolarium, ja, det är överdelen hoppas vi då, du. Ja, jag får tura så. Ja, visst. Och prenumererar du på någon veckotidning? Nej. Nu har ni året runt och det är en bra, så du. Ja, jajamensan. Jättebra. Tack ska du ha. Tack. Hej med Ove. Hej. Hej. Vi ska ha ett fjärde samtal också nu. Hallå. Hallå, hallå. Hallå. Vem är du? Marianne. Marianne som ringer ifrån? Sundsvall. Sundsvall, ja. Älskade vän. Om du visste vad välkommen du är. Det var låter bra det. Ja, då, vad heter du efternamn? Sällström. Ja, vad heter du sa du? Sällström. Sällström. S-E-L-L. Ja, ja, ja. Ja, ja, det hör man ju. Är det kallt i Sundsvall idag? Nej, då, det är lagom. Hur många grader är det? 10 stycken, ja. Minusgrader. Det räcker det. Det hade vi igår, så du, och det var kallt här nere då, men det är lite kallare här i Göteborg när det är 10 än vad det är hos er, va? Ja. Ja. Vad ska du ha för nummer på lådan först? Ja, vad är det för C? Vi kan ta nummer 1. Nummer 1 kan vi ta. Det finns ju här nere också. Det knökar ihop ett här uppe, tycker jag. Nej, vi håller till där uppe. Du vill ha här, ja, 1. Ja, det gör vi. Ja. Bor du mitt i stora stan? Ja, just kanten lite grann bara. Ja. Inte i Alnö, det hade vi någon stora för några veckor sedan. Ja, det hörde jag. Ja. Ja. Där bor inte du i närheten. Du bor inte i Alnö, va? Nej, nej. Nej, jag menar det. Ja, det är inget fel på Alnö, tvärtom. Jättefint ställe. Ja, det är bra det då. Ja, vad gör du annars? Jag är pensionär. Du är pensionär? Ja. Vad gör du på dagarna då? Ja, man hittar på lite av varje ibland. Handarbetar då. Handarbetar? Ja. Ja. Syr du eller stickar du eller virkar du eller gör du? Ja, både virkar och syr. Ja, du gör det mesta till dig själv. Ja. Nu ska vi öppna. Ja. Du har vunnit en videokamera från Saab, du? Precis vad gubben ville ha. Vill han det? Ja. Compact Movie, CM1 heter den, hela automatisk. Toppen. Är han duktig på såna här tekniska grejer? Ja, han tycker om sånt där. Ja. Det gör han. Rusa ut och filma nu, kan han filma nu? Ja, visst. Jätteroligt. Då får ni ha det så bra. Tack ska du ha. Hej då. Hej då. Då fick vi 4 samtal denna gången och 2 förra. Jag beklagar dem då i förra spelet som kanske var snabba på telefon, men det är 2 utav... eller 3 utav, en kom ju faktiskt fram, så det var alltså 2 utav, hur många blir det, 2500 då som har gått miste om att komma fram med. Men det kommer 4 istället, vi hoppas inte att ni är allt för förbaskade nu där hemma.
för första spelet. Vi hoppas nu att det fungerar framöver också. Nu ska vi titta vad vi kan vinna, för nu är det lyckonummer första sidan det handlar om. Första sidan alltså. Och nu handlar det om att vinna vad då? Vi ska titta här. Kvalitet blir aldrig omodernt, och det vet Brown som behållit klassisk kvalitet i modern design. Här är några exempel på produkter som får dig att må som en vinnare varje dag. Brown matberedare UK250 eller hårtorken PX1200 med softstyler munstycke. Och den uppladdningsbara hårborttagaren Silky Peel eller Brown System 123 uppladdningsbar rakapparat. Brown, tänk om allt fungerade lika bra. Just det, nu är det alltså ett presentpaket man vinner värde 1000 kronor. Det finns 5 olika paket att välja på här. När man nu har vunnit de här paketen värda 1000 kronor, då kan man alltså välja ett av de här 5. Här ska vi se vilka som får lov att göra det. De ska ha de här numren på första sidan. 3000, 600, 60, 7. 3667. Andra. 9000, 70, 9. 9079. Tredje vinstnumret. 5000. 410. 5410. Fjärde. 00. 227. 227. Och femte. 1049. 1049. Ni som hade detta, de här 5 numren har alltså vunnit ett presentpaket värt 1000 kronor på Browns. Som ni vet så är det ju ingen reklam mitt inne i programmen nu för tiden. Vi får alltså inte lämna över till Stockholm tidigare när de visade lite reklamblock här mitt i. Det kommer efter och före programmet istället. Därför ska vi njuta av Spotlight istället nu, som kommer med en låt som heter Han måste gå. Tala närmare, håll telefonen in till innan. Låt oss låtsas, vi är ensamma en stund. Jag ber om den gramofonen som står på. Och du kan säga, måste gå. Låt mig höra, fast jag vet jag kanske stör, att du saknar mig, att jag dig mycket gör. Och vi ska se att det är mig du väntar på. Men säg nu, han måste gå. Du kan inte säga allt till mig medan han är där hos dig. Är det mig som du ändå vill ha? Ge mig jag och honom mig. Tala närmare, håll telefonen in till din mun. Låt oss låtsas, vi är ensamma en stund. Jag ber dem stänga gramofonen som står på. Och du kan säga till din vän, måste gå. Thank you.
Du kan inte säga allt till mig medan han är där hos dig. Är det mig som du ändå vill ha? Ge mig jag och honom mig. Tala närmare, håll telefonen in till innan. Låt oss låtsas, vi är ensamma en stund. Jag ber dem stänga grammofonen som står på. Och du kan säga till din vän, han måste gå. Mycket. Roland Brus som sjöng. Gunnar Wiklund känner man ju långt in i kroppen när det är den låten. Det är fin musik, vad tycker ni? Ja. Det är precis som tilltalar oss. Ja. Nu gäller det att skärpa sig där hemma, för nu är det 500 kronor. Nu är det trean alltså. 500 kronor i kontanter för en vågrätt rad. Och de tre första som vanligt, håller tummen redan nu, som kommer fram på telefonen har tre lådor att vänta. Här kommer första numret på trean. Bertil 2, nummer 2. Niklas 44, 44. Olof 68, 68. Ivar 28 28. Niklas 33 33. Olof 73 73. Gustav 47 47. Olof 74 74. Bertil 5 nummer 5. Bertil 10, 1, 0. Olof 61, 61. Olof 72, 72. Bertil 9, nummer 9. Älvsborgs fästning i Göteborgs hamn. Bertil 7, nummer 7. Kommer Stena Ronica. På väg till Danmark. Ivar 25, 25. Gustav 56 56. Ivar 16 16.
Niklas 43 43. Bingo! 18 rop var det färdigt. Vi fick inga 500 kronor va? Går det Bertil? Ingen ordning? Nej, det är ingen. Nej. Inget till Lillpite heller. Grattis, 500 kronor har ni nu vunnit, ni som har en rad på trean. Då ska ni alltså göra så att ni ska hämta dem till Rivelos första sidan. Det är bara den som gäller när ni går in i affären. Lämna fram den i en tobakshandel eller när ni har köpt lotten, så kvitterar ni ut 500 kronor kontanter mot den. Ni behöver alltså inte ha med den brickan när ni har en rad, utan det är hela tiden första sidan som gäller när det gäller att kvittera ut vinster. Tänk på det. Hallå, hallå! Hallå i telefon! Hallå! Vem är du? Ivan Alfredsson, Eskilstuna. Du är välkommen. Tackar. Vem är det som skäller där? Jag var en av hundarna. En av hundarna? Ja. Hur många har du? Två. Två stycken. Samma ras? Ja. Vilka, vad är det för ras? Pervurenner. Hur stor är den? Som chefer. Som en chefer? Ja. Är de snälla? Ja. Är de så där gosiga så man kan ha dem i sängen också? Ja då. Ja. Du får inte plats själv där, du ska ha en på varje sida. Nej, jag får rum jag också. Ja. De är goda du? Ja. Vad ska du ha för nummer på lådan? 12. 12? Är det utställningshundar du har eller? Ja, både utställning och tävling. Jaha, både utställning och tävling. Vad är det, vad tävlar man i? Man tävlar i bruk som man tävlar i lydnad. Ja, och utställning är en annan form av tävling då? Ja. Vilket är viktigast att vinna? Bruk och lydnadstävlingar. Det tycker jag. Ja. Ja. Är du hunduppfödare till och med så du har avelsdjur? Inte än. Inte ännu, men du har tänkt det? Ja. Ja, då ska vi se om du kan vinna någonting som har med hundar att göra. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Här kommer den. Du har vunnit en video från Sabarö. Ja. Har du någon förut? Ja, jag har video förut. Ja, men det kan behövas. Ja då. Och det är full timerfunktion, 8 program per ett år som jag sa förra gången va? Men det betyder någonting annat, men det begriper du. Ja, visst. Ja, det är bra. Grattis och hälsa hundarna. Mycket. Ja. Ja, hej då. Okay. Hej. Hallå, hallå. Ja, hejsan, hejsan. Hejsan, hejsan. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Stockholm. Från Stockholm? Mitt inne i storstaden? Ja, lite utanför Tensta. Ja, har du postade i Stockholm? Nej, Spånga. Spånga, ja. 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 Det är inte så många som har postade i Stockholm, för det tror jag mest kontor där inne och sen blir det lite mer vanligt folk utanför. Ja, det stämmer precis det. Jaha. Vad ska du ha för nummer på din låda? Ja, vi har bestämt 11. Vilka är vi? Min man och jag. Det är ni två tillsammans? Jajamensan. Vem var det som vann, du eller han? Ja, det var han. Det var det? Ja. Men han vågar inte ringa? Ja, det var väl inte det. Han vill väl se färdigt. Ja. Alltså du ser inte tv nu? Ja, jag har krypit fram till dörren så jag ser dig. Så du stack direkt när du fick bingo så satt han och spelade vidare? Ja, just så. Ja, 500 kronor och så en låda du. Fantastiskt. Ja, det är ju inte klokt. Nej, vad roligt. Det trodde vi aldrig skulle hända oss. Nej, ja, du ser, man ska aldrig ge upp. Nej, 11 sa du va? Ja. Den kommer här. Åh gud vad kul. Nu alltså, ska vi bli händiga. Var det bra det? Ja. Ja, det var väl härligt. Ja, nu ska det sågas. Ja. Sågas, du ska ut och klippa gräsmatta. Ja, så är det såna. Ja, du har vunnit en gräsmatteluftare va? Ja. Det hjälper dig att riva upp mossa och gammalt gräsklipp på din gräsmatta. Har du någon gräsmatta? Nej, jag får beskaffa mig. Och så har du vunnit ett rejält ångstryk igen. Ja, men det behövs. Och sen Dustbuster Kombi, det är bords- och golvdammsugare i ett, ser du. Och sen Workmate, en arbetsbänk som har allt i ett. Ja, du kan öppna snickeriverkstad nu. Ja, jag kommer att byta yrke här. Ja, det får göra. Vad gör du? Vad jobbar du annars? Jag är sekreterare på Arbetsmiljöinstitutet. Ja, arbetslivet, det är ju perfekt. Ja, visst. Nu kommer du med din gräsklippare där, vet du, så kommer du stiga graderna. Ja, jag får ta och lisa den. Hej med dig. Tack. Tack så bra. Hej. Då. Ja, hallå, hallå. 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 Kan du inte svara? Tänk om du kunde svara så glad. Hallå. Torvald. Torvald har svimmat. Torvald, är du med? Torvald. Vi tar lyckonumret så väntar vi på Torvald. Vi har ju numret till Torvald. Vi ska ta tag i Torvald på ett eller annat sätt. Men vi kör lyckonumret på trean först här nu. Det hinner vi med. Alltså, jo visst hinner vi det. Jag får ett tecken här att den här filmen måste fram också. Vi ska alltså köra första sidan. Är Torvald? Det knäppte. Torvald var inte där. Torvald. Nej, vi kör lyckonumret. Är ni beredda nu? Lyckonumret på första sidan ska vi alltså titta på. Och då ska vi se vad vi kan vinna den här gången. Kommer här.
Med lite tur nu så har du grunden till en bild- och ljudupplevelse utöver det vanliga. När det står Saba på utrustningen så vet du att med den här videobandspelaren blir bilden utomordentligt bra. Kristallklara bilder och högklassigt ljud ger också den här lättskötta videokameran. Tycker du att väckarklockan låter illa? Tänk dig att väckas till väljud från en klockradio från Saba. Då ska vi se, nu är det alltså två nummer som vi kommer att dra. Det är 2500 kronor. 2,5 nu att vinna på Saba. Torvald, om du inte har lagt på luren så gör det nu, för vi ringer upp dig nu, ser du. Släng på luren, Torvald, nu så ringer vi upp dig. Så hinner vi dig också innan pausen sedan. Två stycken nummer, 2500 kronor presentkort. Här kommer första. 00 171 171. Och andra som vinner 2500 på Saba. 4852. 4852. Då hoppas vi att ni är glada, ni som har vunnit det. Och de här måste ni alltså skicka in första sidan till 17124. Det är boxnummer, kommer sedan, och så skriver ni namnet längst ner. Så skickar vi alltså presentkort till er när det gäller 1000 kronor och 2500 och högre vinster. Torvald? Hallå Torvald. Ja, hallå. Där är du. Ja, jag är här. Vad gjorde du för något? Nej, det strula. Han sa jag skulle att det var tre före mig, men det var inte det. Nähä. Oh, vad glad jag blev. Ja, ja, visst. Vad men... tur när du äntligen hade kommit fram och du hade missat det. Det hade inte varit klokt. Jag höll på att gå åt. Var bor du? Jag bor i Södertälje. I Södertälje. Ja. Välkommen. Tack för det. Södertälje i hockey, är det någonting för dig? Ja, oh, ja, vi kommer igen. Ja, det ser så ut du. Det går bättre då, nu. Ja, det är 17. De tar dem. Vad ska du ha för nummer på din låda? Nummer 9. Nummer 9 är ledig. Då ska vi se, så du. Ska vi ta fram, vad gör du annars? Jag jobbar fackligt på heltid. Du också? Ja. Det var en till förut. Så vilket fack jobbar du med? Metall. Ja. Jag jobbar med försäkringar, om medicinska omplaceringar och sånt. Ja. Är det största fackförbundet inom LO det, va? Ja. Metall. Ja, kommunal är väl också. De kanske också är ungefär. Ja, vi slåss med dem, va, sådär. Det är kämpigt just nu, eller? Ja, det är det. Det har ni att göra. Ja. Vi öppnar nian här, du. Det är fint. Kommer här. Wow! En kamera. Åh, härligt. Från Minolta. Åh, vad fint. Jättefin kamera. Ja. Smart lillebror till årets kamera i Europa 91-92 står det i Minolta-kameran. Dynax 3XI. Ja, härligt. Väldigt lätt att ta kort med, så du ser den själv i bild. Gratulerar. Tack för det. Tack ska du ha. Tack. Hej då. Hej då. Och så vet ni ju alltså att vi kommer att göra en paus här nu fram till 7:30. Då nyheter och allt annat kommer emellan, och det blir andra spelprogram emellan här. Sen kommer vi tillbaka 7:30 och kör fram till 8:00. Och då har vi bilen som ska lottas ut. Vi ska berätta hur jaktbotten är. Vi har ICA-hjulet. Vi ska faktiskt Stena Line har ringt här och vill skänka tre resor för att de visade så bra i bild här. Och det tar vi emot med glädje. Ska vi också lotta ut till någon av er. Och vi har lite annat, kaffedrångar och allting sådant. Vi har ju naturligtvis också Spotlight hos oss här på scenen, klara för att avsluta den första delen. Vi ska titta. De, just listen to your heart. Thank you.
Ja, tack så mycket Spottat och välkomna tillbaka. Det verkar ju nästan som en tanke i att efteråt ska det komma ett program som heter Falskt spel. Va? Särskilt då när inte telefonerna fungerar så kan ju många undra om det är, men det bedorar eller bedyrar vi att det är definitivt ingenting sådant, utan vi hoppas nu att det ska fungera. Vi har pratat under den här vilan, den här halvtimmen, om hur man egentligen ska bära sig åt för att få. Vi måste ju ha fler ingående linjer för att totalt blockerat allting där uppe. Det är alltså hur många som helst som ringer och frågar hur man spelar när vi ska in, och det går alltså inte. Under spelet så måste man ju hålla rent för bara de som har bingo i en rad, annars så pajar växlarna ihop. Ni vet ju att vi har lite annat på gång i det programmet från och med det här nya året. Vi har en jackpot också som vi samlar till, och från förra veckan så står det alltså i den här jackpotten 70 000 kronor. 70 000 kronor som ska spelas ut om 4 veckor. Och den där var baserad på 260 000 tryckta lotter förra veckan. Nu har vi tryckt 10 000 fler till den här veckan, alltså 270 000. Det betyder att den här veckan får vi 77 000 över. Och nu har vi ett sammanlagt värde på 147 000 kronor som står till en jackpot som ska spelas ut. Inte nästa lördag utan lördagen därefter. Så vi ska samla ytterligare 2 lördagar. Det betyder att någon kommer att vinna lördag 8 dagar, eller om 2 lördagar, kommer att vinna ungefär en 300, mellan 300 och 350 000 kronor. Så det gäller att vara med i premieobligationer, för man får inte ha kontant när det är så höga vinster som det. Jaha, nu är det gästernas hemliga lådor. Det är alltså våra gäster Anita, Bertil och Inga. Anita Andreasson från Halmstad. Har du bestämt om du ska ha 4, 8 eller 10? 8. Du ska ha nummer 8. Mm. Har du någon där hemma som du vill vinka åt som sitter och tittar på dig, eller? Vem är det? Min dotter. Din dotter, ja. Hoppas hon såg det. Bertil, har du någon där hemma som sitter och väntar? Ja, alla barnbarn. Jag ska hälsa till dem och vinka. Ja. Hur många? Vinka en gång till, för de såg det inte. Ja, här är jag. Hur många har du? 15 barnbarn. 15 barnbarn? Ja. Vad härligt. De sitter allihop. Och sen har jag en särskild som vill ha en hälsning. Det var Helge Ek. Helge Ek? Ja. Vem är det? Ja. Vem är Helge Ek? Ja, han är i husvagnsklubben. Jaha. Nu fick jag med det också. Nu fick du med det också, ja. Nu har alltså Anita tagit nummer 8. Vad ska du ta för nummer? Nu har du 4 och 10 att välja på. 4, 10, ja. Jag tar 4. Du tar 4, ja. Och så är det Inga från Lillpite. Du måste ju vinka till hela Lillpite, va? Ja. Är det något särskilt? Ja, till dottern och son. Dottern och sonen sitter där. Bor de kvar hemma i Lillpite, eller? Nej. De flyttar ifrån? Ja, de bor bara 70 kilometer. Ja, ja, några kilometer bara. Men de har inte behövt flytta till Stockholm, nej, Göteborg eller så för att få jobb, utan det finns där uppe lite grann. Ja, nej. Och då har du bara 10 då. Du har inte mycket att välja på, ser du? Nej. Nu går vi fram här till lådorna, och faktum är ju att en av de här stegen har ju blivit kvar. Då ska vi se, Anita, du, 8. Den tog du. Mm. Du beredd? Kommer här. Ja. Du fick den här fina klockan. Nina Ricci-klockan från Hallbergs kvalitetsdamur från Nina Ricci. Om du bara kan hitta det. Det är ett schweiziskt kvartsur. Det känner du till, den här fina klockan. Mm. Det har du vunnit. Gratulerar. Tack. Tack så då. Bertil. Hur är det i Oxelösund? Du, är det någon... Har du någon känd idrottsman från Oxelösund, eller hur är det? Jag är inte så mycket intresserad av idrotts... Nej. Jag tror inte vi... Ni har ingen sån här jättekanon. Nej. Det... För då hade du vetat det också. Ajam. Nu ska du ha nummer 4 i alla fall. Ska vi se om barnbarnen jublar eller om de buar där hemma? Ja, det gör det ändå. Det gör de ändå, ja. Är det morfar eller farfar? Du är både och förstås. Morfar till allihop? Ja. Du har bara... Nej, jag är farfar också. Ja, jag menar det. Jag vill komma ihåg. 2 till farfar och 13 morfar. Ja. Ja, lycka till. Här kommer 4. Du får åka till Amsterdam, du. Amsterdamskryss. Ja. Men det är för 4 eller för 2 personer, så du får inte plats med alla barnbarnen där förstås. Nej, det får jag inte. Men du har alltså vunnit den här sällskapsresan Amsterdamskryssen för 2 personer med Scandinavian Seaways. Och du bor och äter och tågresa från Oxelösund till Göteborg ingår naturligtvis också. Så du bestämmer själv när du vill åka här så småningom. Grattis! Tackar. Ja du! Inga! Det är bara 10 kvar. Vad kan det vara? Stegen. Stegen. Du kanske får åka bil till Piteå nu, tror du. Om du sköter dig. Vi går bort till stegen här. Och du vet, här är det då där nere. Det har du vunnit. Sen är det 50% chans. 1 chans på 3 och 1 chans på 4. Nu ska vi titta på en liten film här. Vad du har vunnit och kan vinna. Kommer här. Du har alltså vunnit 100 kilo Löfbergs lila. Det är redan klart. Så dricka kaffe, det får du göra nu varenda dag. 3 gånger om dagen minst. Hela mitt liv. Och om du nu... Har tur här så har du chansen här. Du har 50% chans att vinna en resa med Allways för 5 000 kronor.
I den ena B eller C så är det en resa, i den andra är det en t-shirt. Mm. Och om du får rätt där så får du vandra vidare till nästa steg. Och där är det en utav dessa här, D, E eller F, en video plus en tv från Saba. Och de andra två är det t-shirt. Och får du rätt där också får du vandra vidare till översta. Och i en utav de här fyra, G, H, I eller J, så finns den här Nissan Sunny som kommer farande. Så tar du nu rubbet här hela vägen upp så har du vunnit ungefär 130 000 kronor. Va? Vi kan ju börja lite lätt här nere. Mm. Vi börjar lite lätt här ute. Kaffet är ju klart, va? Dricker du kaffe? Ja. Ja, mycket va? Nej. Säger du det? Hur mycket går åt? Hur mycket dricker du? Hur länge var det ett kilo för dig? En halv kilo i veckan. Ett halv kilo? Det är alltså var 14 dag och ett kilo. Och då har du vunnit 100 kilo. Det är 100 gånger 14 dagar. 1400 dagar kan du ha det, va? Mm. Blir det. Hur mycket är 1400 dagar? Det är ju 5 år. Minst det 4. Där är du klar. Ja. Nu ska vi se. B eller C? Resa. C. C ska du ha. Det är alltså en resa för 5000 always eller en t-shirt. Här kommer C. Ja, kaffe tar du med dig på resan, ser du. Nu kan du vara borta ett tag där. 5000 på Allways är klar. Och kaffet är klart där nere. D, E eller F, det är en tv och en video i en utav dem. Då har du 30% chans nu att få rätt. Eller 33% blir det. Nej. F. Ja. Jublar de i salen. D, E eller F. Här kommer F. Nu har du alltså vunnit 100 kilo kaffe, en resa för 5000 kronor och en tv och en video. Och nu har du 25% chans att vinna en Nissan Sunny, en bil här uppe också. Mm. G, H, I eller J? J. Johan. Ja. J som är Johan. Mm. Eller Jonas. Hur känner du dig? Ja. Sådär. Sådär, ja. Ja, ja, men du har ju bra grejer redan. Ja, och får du en bil att lasta in dem också? Här kommer den! Nej, en t-shirt, bra. Du. Nu ska vi se. G. T-shirt. H. T-shirt. Jag ska lätta G. Tänk om det är en t-shirt här också nu då? Nej. Då blir det kris. Så nära du var, du. G och I. Mm. Va? Så nära har ingen varit hittills. Gratulerar, tv, video, resa och 100 kilo kaffe. Stora applåder och stort grattis. Du ser alldeles dagen ut där. Ja. Du är Lillpitus mest berömda människa nu nästa vecka. Alla kommer att ringa dig. Varför tog du inte i som vi hade sagt? Ja. Som Inga. Nu ska vi se. Företagsakten, ja, vi ska alltså dra 3 stycken som ska ersätta er som gäster nästa vecka. Gäster nästa gång. Jörgen Orberg, Kummelgatan 15 i Helsingborg. Jörgen är välkommen att sitta som gäst. Då har vi en här. Kurt Magnusson, Steinholtsgatan 19C i Kiruna. Kurt, du är välkommen. Välkommen, du får börja åka imorgon. Och så har vi en till här. Välkommen som gäst nästa vecka. Harry Andersson, Byggmästaregatan 3A i Uppsala. Helsingborg, Kiruna och Uppsala sitter som gäster nästa vecka. Nu ska vi titta på hur det går till när ni, hur ni kommer till Göteborg och sådär. Här ska ni se, ni kommer med det med SJs fina tåg. Det här nya härliga blåa tåget. Det är inte säkert att alla ser likadana ut. Ni anlöper Göteborg central. Där är vi och hämtar upp er. Så åker vi spårvagn här 100 meter bort till Hotell Europa. Där ni inkvarteras, bor fint och äter härligt på ikväll också, vilket de här 3 ska göra som sitter i soffan nu. En härlig supé ikväll. Mycket välkomna alltså. Tur och retur med SJ. Och ni bor alltså på Hotell Europa, sitter här i soffan, vinner en steg eller något annat i den hemliga lådan, vad det nu kan bli. Mycket välkomna. Ja. Nu ska vi se. Kaffedraget. 20 kilo kaffe, men det är ju ingenting att komma med. Va? Inga. 20 kilo kaffe. Lövbergs lila går till Kent Eriksson Älgstigen i Sandviken. Kommer 20 kilo till dig, Kent. Och sen har vi 10 stycken som vinner 5 kilo var är det väl, va? 10 gånger 5 tror jag det är.
De rullar, eller fem som vinner tio kanske. Det får ni se själva sedan, för det går under avslutningslåten som Spotlight spelar. Vilket är riktigt? 5 gånger 10? 10 vinnare får 5 kilo var. Så är det, ja. Det är riktigt. Kommer sedan. Nu ska vi ta ICA-hjulet också. Jag invigde ju någonting förra veckan som blev så populärt, så det måste vi köra. Nu tar vi ICA-hjulet. Ja, det kan vi ta sedan. Nu tar vi ICA. Här har vi ICA. Nu ska jag nämligen ringa upp här. Vi ska alltså ringa upp här. Och nu ska det vara någon hemma här. Hoppas jag, annars så drar vi en ny. Svara nu då. Peter. Hallå? Ja, hallå? Du, egentligen söker jag Helena Bergfalk. Du, hon är inte hemma. Är hon inte hemma? Nej. Det var väl synd om henne. Men i och för sig gör det ingenting, för du får lov... Vad gör du just nu? Ja. Ja? Ja, jag tittar på TV. Vilket TV-program tittar du på? Va? Vilket program tittar du på? Ja, det är dator här. Tittar du på Lotto? Nej, dator. På dator? Dator? Jaha. Tittar du inte på Bingolotto? Nej, nej. Varför inte då? Nej, det har jag inte tid med just nu. Du? Nu, hur, vad är du pappa till Helena eller? Nej, nej, jag är pojkvän. Du är pojkvän till henne? Ja. Ja. Det var så nämligen så att hon har spelat bingolotto och skickat in företagsjakten. Hon har nu vunnit ICA-hjulet. Asså? Så nu får du spela för henne. Nu lägger du inte på luren nu. Nej. Nej. Jag lägger på min, men du lägger inte på din. Nej. Det är bra. Nu får jag hoppas att du spelar bra så att hon blir nöjd när hon kommer. Vad gör hon nu, du? Ja, hon skulle upp på krogen nu. Skulle hon på... Det var jädra bra pojkvän hon har, det får jag säga, som släpper ut henne på krogen. Ja, det måste man göra bra. Och du är hemma själv. Ja, visst. Nu är det så här, förstår du, att ICA-hjulet som jag har här. Ja. Det är så att du har vunnit 200 kronor. Ja. Presentkort på ICA. Ja. Om du vill satsa de 200 kronorna nu och vinna 400, alltså kvitt eller dubbelt. Ja. Så ska du säga ett nummer som inte får komma upp på detta hjulet. Ja. Kommer något av de andra 9 upp så har du vunnit, men kommer det upp har du förlorat dina 200. Mm. Vill du spela? Ja, varför inte? Ja, det är klart. Vad säger du för nummer? Ja. Mellan 0 och 9. Ja, 4. 4? Ja. Nummer 4 får inte komma upp. Mm. Kommer något annat upp har du vunnit 400 kronor på ICA. Presentkort. Mm. Kommer 4 upp har du förlorat dina 200. Ja. Du kan inte se TV när du har ju ett annat program på. Nej, det är dåligt med det. Men det är sista gången i ditt liv som du inte spelar bingolotto på lördagskvällen nu. Du vet det, du. Varje lördag ska du spela bingolotto. Ja. Du fick en 9, så du klarar dig. Jaja. Kvitt eller dubbelt, om du satsar dina 400 nu och vill vinna 800 på ICA. Ja. Så ska du säga 2 nummer som inte får komma upp. 8 chanser att vinna och 2 att förlora. Ja, vi tar 4, 9. 4 och 9? Ja. Ja. Men du förlorar de 4, det vet du. Ja. Om det kommer upp 4 eller 9. Ja. Vi slår. Ja. 4 eller 9 så förlorar du, annars vinner du. Och vinner du 800 kronor på ICA. Ja. Det stannar på en 2. Nu har du vunnit 800 kronor på ICA. Ja. Vill du spela kvitt eller dubbelt med dem och vinna 1600 kronor. Så ska du säga 3 nummer som inte får komma upp. 3 nummer? Ja. Oha. Då har du 7 chanser att vinna och 3 att förlora. Ja, jag tar 2, 5, 9. Du går vidare? Ja. Du bryr inte om vad hon säger när hon kommer hem? Nej, nej, nej. Ja, hon vet ju inte det ändå. Hon kommer från krogen, vet du. Hon bryr sig inte om du har vunnit något. Nej. Vad sa du nu? 2, 5 och 9? Ja. Om de, något utav de 3 kommer upp så har du förlorat alltihop, annars har du vunnit 1600 kronor på ICA. Ja. Här kommer det. 2, 5 eller 9 får inte komma upp. En nolla. Det låter bra. Nu har du fick en nolla. Ja. 1600 kronor har du vunnit på ICA. Ja, om du vill spela kvitt eller dubbelt nu och vinna 3200 kronor. Ja, så ska du stanna där, du. Säger du det? Ja. Men om du fortsätter hela vägen upp så kan du vinna hela ICA, vet du. Det kan sluta på 185 000 någonting, tror jag. Ja, jag stannar där bara. Du stannar på det, ja. Ja. Du kommer att få en extra kram när hon kommer hem. Det tror jag säkert. Ja. Du har vunnit 1600 kronor. Vi gratulerar. Tackar. Tack så då. Hej. Hej.
Det är egentligen inte han som har vunnit det, men hon har vunnit det för att han var så duktig på det här. Vi ska dra tre stycken också, ja. Det är riktigt. Stena som ringde här förut och gärna ville. Vi ska dra tre stycken, så att om ni har... kan ta ut det. Om ni är så att ni har vägarna förbi Göteborg någon gång under året, så får ni gärna åka över till Danmark. Stena bjuder på bilen plus alla i bilen. Högst 9 personer får man vara. Gunvor Jansson i Borlänge. Hoppas du har en semester då i Göteborg eller i sommar, så du kan bila ner till Göteborg. Kan du sticka över till Danmark? Stena bjuder bil plus alla i bilen. En till. Tre stycken sådana ska vi dra. Borlänge, vi har alltså en resa med Stena till Helsing. Nej, Fredrikshamn är det väl, va? Jörn Överdal i Tidan. Det är väl inte så långt därifrån. Det ligger i Skaraborg någonstans. Du är välkommen, Jörn, att resa fritt med bil. Hur många ni är i bilen med Stena. Och en tredje. Tredje. Willy Andersson i Hindås. Ja, det var inte långt från Göteborg det. Willy Andersson i skidorten. Vill jag på så här. Det var så en gång i tiden, för då var det snö i Hindås. Det har inte varit på 5 år. Så Willy Andersson, du åker gratis med Stena med bil och hela familjen och allt vad du vill ha. Ta och hyr en sån där minibuss för 9 personer och knaka in. Och så ta betalt dem, så går det ihop det. Det är jättebra. Du är välkommen, alla ni tre. Filmen klar. Ja, filmen är klar. Men vadå på? Högvinsten, ja. Nu ska vi titta på högvinsten. Högvinsten, det är alltså 5000 kronor som 27 stycken, det är 27 serier ute, ska vinna. Titta vad ni kan vinna. Med Always kan du under några veckor lämna regn, rusk för välbehövlig avkoppling i sol och värme. Du kan byta ut din vardag mot en annorlunda miljö, spännande mat och nya upplevelser. Vi vet att människor är olika. Våra platschefer och färdledare är därför speciellt utvalda för din trivsel. Som betyder mycket för dig är viktigt för Always. Always ger hela familjen en annorlunda semester. Och genom omtanke, service och kvalitet förverkligar vi dina drömmar. ...27 000 får alltså chansen nu att vinna 5000 kronor med Always resepresentkort. Men då ska man ha det här numret som kommer nu. Oavsett serie 09343. 9343. Ni som har den brickan, det är 27 stycken möjliga runt om i Sverige, har alltså vunnit 5000 kronor på Always. Då har vi bilen kvar, men vi ska suga lite grann på den och lyssna på härlig musik innan vi drar på dagens bil. Nu kommer Spotlight med Put Your Hand on My Shoulder, så heter det. Put your head on my shoulder, hold me in your arms, baby, squeeze me oh so tight, show me that you love me too. Put your lips next to mine, dear. Won't you kiss me once, baby? Just a kiss goodnight, maybe you and I will fall in love. People say that love is a game you just can't win. If there's a way, I'll find it someday, and then this fool will rush in. Put your head on my shoulder, whisper. I want to hear, tell me that you love me too. Mm-hmm.
shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight, baby. Put your head on my shoulder. Tack så mycket, tack så mycket. Nu har vi ju också en bil i varje program som vi drar. Och det var ju alltså en Nissan Sunny som vi drog förra veckan. Och nu ska vi dra alldeles strax på en lite större utav Nissan-bilarna, nämligen Nissan Primera. Men vinnaren som var från Landskrona förra veckan har varit ute på Philipsons här i Göteborg idag och tagit emot sin bil. Och innan han kommer i bild här så vet jag att Sven-Åke Karlsson kommer att presentera lite närmare den bilen. Åtminstone visar den bilen som vi ska ha dragning på alldeles strax här. Nu lämnar vi över till en liten filmsnutt från eftermiddagens bilöverlämnande. Ja, gott folk. Det här är nästa veckas vinnarbil. Och det är en Nissan Primera. Men istället för att jag står och pratar om alla fördelarna som finns med den här bilen så tycker jag att ni som nu sitter hemma och spelar bingolotto ska besöka er Nissan-handlare. Och provåka kanske inte bara Primeran utan även våra andra Nissan-produkter. För vi vet, nästa gång kanske det är din tur att ta tur. Och det är ju så. Man ska inte vinna grisen i säcken, eller hur? Okej, ja. Här har du den nya bilen. Det känns väl skönt, va? Ja, det gör det. Vinna en helt ny bil. Ja, precis. Ja. Jag vill gratulera dig. Ja, tack. Till en ny Nissan Sunny. Ja. Och lyckönska dig. Tack. Så om du sätter dig så... Så jag sätter in mig? Ja. Så ja, tutar vi så kör vi. Jan Hansson från Landskrona hämtar sin nya fina Nissan Sunny. Här visar han upp sin lott som alltså gav vinsten. Här står han, Jan Hansson från Landskrona tillsammans med tobakshandlaren som har sålt lotten. Och han har tryckt upp egna t-shirts också, det är trevligt. Jättebra. Grattis, grattis. De sitter här i lokalen tror jag, och gör de inte det? Där sitter vinnaren som nu kan gotta sig åt en Nissan Sunny. Men borde lite tur, ja, framförallt tur får man nog säga när man vinner det. Och de som inte vann bilen men som hade det numret vinner alltså, eller vann en t-shirt. Och det är klart det är rätt stor skillnad från Nissan Sunny till en t-shirt. Men det är ju ändå något i alla fall. Förra året hade vi ju faktiskt ingenting där som sidovinster. Och nu ska vi alltså dra på precis den som bilen som han visade där i början, Sven-Åke. En Nissan Primera. Det är alltså en lite större bil. Utav Nissan-programmet kommer i bild där alldeles strax kan ni se. Här är den, ja, Nissan Primera som man ser lite större. Men de andra som vi har ju en Micra också ibland och vi har en Sunny. Det är ju hela Nissan-programmet som vi gärna vill visa upp här. Och nu är det ju så att vi ska ta och dra fram de här och vi lägger ut de här rutorna där nere, ni snälla. Så ska vi alltså dra de fem sista siffrorna först. Och då är det ju också så att ni som har de siffrorna har vunnit en t-shirt. Men för att vinna bilen, Nissan Primera, så ska man också ha serien rätt. Här kommer alltså numret utan serien än så länge. Börjar på en nolla. 6000. 900. 6. 6906. Alla ni som har det numret oavsett vilken serie har vunnit en bingolotto t-shirt. Och för att ni ska få den måste ni skicka första sidan till oss precis som om man har vunnit annat. Men jag återkommer till det strax. En utav er ska nu vinna en Nissan Primera. Då gäller det alltså att ha rätt serie också. Här kommer serien, håller vi tummarna. En nolla. Serien är 35. Serie 35. 6906. Serie 35, alltså 6906. Du som sitter med den lotten hemma har alltså vunnit en Nissan Primera som vi bjuder välkommen nästa vecka och hämta här i Göteborg för att övervara sändningen här också. Och den här serien vet vi, nummer 35, serie 35 är såld i Helsingborgstrakten. Så det är en skåning den här gången också. Vi kör försiktigt nu mellan Landskrona och Helsingborg så inte krocka med varandra för det vore en stor skandal för Nissan-bilarna. Nissan Primera, någon i Helsingborg, åtminstone i lotten såld där. Får jag se.
när vi får kontakt med vederbörande sen. Grattis, grattis. Och nu är det så att vi ska ta och visa, tror jag, den här adressen längst ner som ni ska skicka in era vinster till. Inte 100- och 500-kronors vinster, för de går ni direkt in till tobakshandeln och hämtar. Men om ni har vunnit en 1000-kronors eller 5000 eller en t-shirt så här, då ska ni alltså skicka in er bingolott. Står i och för sig på baksidan till det här numret. Box 17124. 17124. 40261 i Göteborg. Det är alltså adressen för vinster 1000 kronor och mer. Har ni vunnit 100 eller 500 går ni till affären bara med första sidan. Lämna fram den så får ni kontanter 100 eller 500 kronor. Företagsjakten, som jag hoppas att de flesta fyller i här nu också. Det räcker med första och andra bokstav på företagen. För det finns en del som inte har sån här liten fin skrivstil som det behövs nästan för att få plats här. Det gör ingenting. Och likadant på filmerna här. Det var Hallberg, så det var Saba, det var lite av varje där, va? Och så namnet längst ner. Och det skickar ni till den adressen som står på företagsjakten, nämligen extratjänst 17054. Skicka inte dem på det andra, för det är möjligt att det rör till sig då, förstår ni. Vi vill bara ha vinster över 1000 kronor på 17124. Nu har alla förstått det. Klockan är 7:58. Det är alldeles strax dags att sluta för idag. Nästa vecka kommer vi tillbaka klockan 18. Tänk då på att köpa lotter i tid, för vi har nytt rekord den här gången på 235 000 lotter sålda cirka. Nästa vecka blir det ännu mer, för det drar ihop sig så småningom till bilar och den stora jackpotten och allt detta här. Köp i tid, var med oss nästa vecka och trevligt igen. Då ska telefonerna fungera från början, jag lovar. Nu ska spotten få avsluta det hela. Tack publiken, tack allesammans för att ni kom. Ha en trevlig resa till Lillpiten med allt du ska bära med dig. Ja, kaffe och stereo och video och tv och vad var det mer? Resor och... Skäms på dig. Du har tagit nästan rubbet. Ja, det är bra, så ska det vara. Tack för ikväll, hoppas ni får trevlig fortsättning. Nu kommer falskt spel efter oss här. Det här var rent spel. Nu kommer ännu renare spel utav Spotlight. Tack för ikväll, hej då. In the meantime, let me tell you that I love you. Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, it is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for me to whisper buonasera without a moon above the Mediterranean Sea. And in the signorina, we are walking in the moon. And the mountains and the sun to come in the side. And mother, would you be shopping and stop at the lingam? What I'll find a wedding ring for your finger. And in that meantime, let me tell you that I love you. Buonasera, signorina, kiss me goodnight.